och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag och Tilda vlogga, men det är jag som startar upp videon för att Tilda är inte här uppe än. Klockan är bara lite över 8. Vi ska ge dem deras morgonfoder eller morgonfö. Så just nu är vi på väg ner och hämtar Röjsan och Ville från boxen. Så nu är jag inne, vi har ätit frukost och vi har planerat typ hela dagen. Det är jättemycket som ska göras. Men nu ska jag kolla här chatten om jag har någonting som ska upp till mig eller så. Så jag sätter er på snabbspolning. Hej! Hej! Nu har det gått lite mer och jag har bytt om till ridkläder. Hej, ser du på? Jag måste ju komma upp på mina axlar. Och alltså, Mila, jag kommer upp på mina kylter med den här teckningen. Det gjorde du inte alls. Jo, jag är lite näsborren. Nej. Jo, näshålet. Gjorde den inte alls. Jo. Gud vad jobbigt. Okej, och nu ska vi se vad vi ska göra. Jag tror att jag ska gå ut nu och börja hämta hästarna och rida. Jag ska rida både Dotti och Villa. Men alltså banan är så hård just nu så att vi får väl se hur det går. Det kanske bara blir skritt. Jag har fått stryk i munnen, men inte vloggat så mycket. Men det gick helt okej. Jag gjorde lite skrittburetter. Slutor, öppnor. Lite bakdelen eller sådär. Så jag blev lite lösgjord. Men det är så himla svårt att komma på grejer och liksom veta vad man ska göra. När man bara kan skritta eftersom marken är så himla hård. Hittar jag pappa och Rasmus är iväg och hämtar salt och hö. Så jag har gjort en liten rysta här om man kan stryka över och sånt. Så nu ska jag första att ta jag gör min Ville. Men jag vet dock inte vad han ska få täcke. Alltså vet ni, det var 10 minus klockan 8 idag. Jag tänkte då vad heter det, hur kallt det kan ha varit i natt. Ja. Men nu måste jag gå. Ja. Sådär, nu är jag faktiskt inne. Jag har fått med lite ställen på mig. Men jag ska gå ut igen. Men klockan är ungefär runt lunch. Runt 1:30, 2:00. Då ska hästarna få mat och sen ska jag gå ut och rida på sten. Och så länge tänkte jag ta att städa och skriva lite på mitt rum och sådär. För att ha julstädning för mitt rum och så. Sen kommer jag nog att städa lite mer igen sen på mitt rum. Men typ skrivbordet, dammtorka och ja, vad mer kan det ha att göra för. Men jag ska börja med mitt skrivbord. Och jag tror inte ni vet se hur jag ser ut, men jag kommer inte se det i alla fall. Så att, det kan jag förvarna att det är väldigt stökigt. Ja, okej, så här ser det då ut. Ja, där hänger min jacka också. Och min lilla öronvärmare. Där ska jag också städa det lilla hörnet. Men, alltså, jag tycker ändå att så här, att jag har väldigt fint i mitt rum just nu. Vad det brukar vara. Vill jag kolla? Men som sagt, ta stämningen nu och dammtorkarna nu så kan jag hjälpa till med annat sen. Mm.
Nu har jag rensat lite i ordning i höger så här. Jag vet inte om ni vet det här, men jag har haft glasögon från typ 6 års ålder och egentligen ska jag ha glasögon nu. Men jag har typ tappat bort dem och vi har inte gått tillbaka typ hur länge som helst. Men jag ska väl tillbaka till synoptik någon gång så småningom. Jag har läst glasögon. I alla fall, kolla den här högen av fodral till glasögon. Alltså det är en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju stycken olika par. Och jag vet inte om jag har den här inne. Nej, det ser inte ut som det. Ja, sju olika. Var ska du ha de här? Jag vill inte ha dem kvar. Jo, den här skulle dock vara kul att ha kvar. För det här var typ det första fördraget jag hade. Dora. Det roliga var att jag hade Dora på mina glasögon också. Se om jag har några kvar mina glasögon. Här är ett par. Undrar om det här är mina glasögon. Jag har inga fina glasögon. Så. De hade jag. Mer som glasögon som satt upp så här. Så, ja. Sen så har jag haft den här blåa. Med såna här gris på kanten. Här ser de ut. Jag vet inte om jag har några fler här som ni kan se. Men jag har haft väldigt många olika slags par. Det här var bara två av typ 9 olika. Men det är så här kul att ha kvar som så här minnen. Men så är det också, här är en bild på mig med glasögon. Nu har jag lite dotter också. Och det gick bra. Jag övade lite på övergångar. Och flyttade liksom att hon ska börja flytta i sidled lite. Så att det var... Det känns bra. Nu ska jag byta om för att vi ska städa lite här hemma. Och jag vet inte om jag sa det förut. Men jag har en väldigt rolig nyhet att berätta. Men också en väldigt tråkig nyhet att berätta. Så jag tänkte jag kan ta det lite senare i vloggen. Och jag ska sitta på mig sen. Jag vill ha någon musik på mig. Kanske typ någon chansa och den här. Det låter lite mysigt. Och för att undra så har jag en så hänger upp alla mina tröjor på galgar. För att då har jag liksom mer ordning själv i garderoben. Sen ser jag inte. Jag skulle vilja ha typ såhär färgordning istället, men får vi bli någon gång när man rensar. Men Tilda kommer filma lite. Nu har jag inte sett henne när hon har varit uppe här. Hon var uppe väldigt kort stund. Men hon redris och jag tänker att hon kanske kommer berätta hur hon tyckte det här gick. Men nu ska jag veta om så ses vi efter. Okej, men nu tänkte jag berätta lite om det roliga och den tråkiga nyheten. Och jag tänker att vi kan börja med den tråkiga nyheten. Och det är att Zorro har återhämt sina ägare. För vi har ju bara lånat Zorro. Nu så ville de ha tillbaka honom. Vi har ju fått låna honom i 3 år. Och vi är väldigt, väldigt tacksamma för all den tiden vi har fått med honom.
De bara vill ha tillbaka honom för de hade höga sällskap som Milan kommer bli riden och sånt där, men det har varit en lite jobbig period. Han åt det igår nämligen, så att sen då, den roliga nyheten, och det är nämligen att Research Power på Instagram hade anordnat en tävling som heter Research Power Mini Stars, och då får man, då går det till att du skickar in ett bit, du berättar, du spelar in en video där du berättar vem du är, du är din partner då, vad du har gjort, och berättar lite och visar lite film på den här videon och sådär. Och sen så väljer de ut en av alla bidrag som skickas in, du får, och då får du, vinner du en träning för en lyftare. Den här gången var det Anna Österberg och Rebecka Miljön som man kunde vinna träningar för. Så får man välja en av dem också. Då får man åka till dem i 2 dagar och träna för dem. Och sen så får man också, så vinner man 2 biljetter till Friends Arena i Stockholm som är nästa vecka. Och där så får man dels se 3 olika klasser. Det är Research, nej inte, Lövsta Future Challenge. Du får också se alla ponnyryttare i dressyren där. Och sen så får du se Top 10 Research, eller så Top 10 Research, något sådär. Och sen så får du, efter du har sett de här klasserna, får du gå på mingel där du får träffa typ dina dolk, mina radomakers, ja, vilka det nu är, Anna Österberg, Rebecka Miljon och alla de här. Och jag på min Instagram la ut en sån video där jag berättade lite om mig själv och vem jag var och lite sådär. Och där så hette det, så vann jag den tävlingen och jag ville träna för Anna Österberg. Och ja, jag vann den. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, jag är så, alltså jag fattar fortfarande inte, oj, ja. Jag är helt såhär bara, what? Alltså hur skulle jag vinna? För jag tycker inte såhär, jag har inte gjort någonting, jag är inte liksom någon speciell, jag är inte så mycket friends nu. Och jag tänkte att jag kanske skulle fylla in lite filmsnuttar och visa i en vlogg längre fram. Och kanske om ni vill se om jag åker på träning också, om ni vill se någon snuttar ifrån eller något. Men jag tänker vi kan väl köra en röstning på vår Instagram. Vi kan lägga ut i min, vår story. Om ni skulle vilja se där. För då hade det varit bra att veta om ni ville kolla på den och så här eller. Och vi bara ska filma någonting därifrån. Men nu måste jag gå ner och städa. Så ska jag ta lite ljusstad för det är snart är det ju första advent, eller hur? Så att, yeah. Jag är så tråd. Men... nu har jag på mig överallt, för vi ska gå till hästarna, deras. Mat! Och vi ska också... Och testa... Jag klipper Los klor. Och pappa har harvat och saltat ridbanan. Kolla filmen när vi gör här. Upp, va? Sådär, nu ska jag stänga. Hej då, Matilda! Behöver inte jag filma ut då? Kom hit. Det är tung hand. Vi öppnar ut dig. Kolla, vänta nu. Klockan är bara 6. Ja. Hej då. Det är klockan typ 9:15 och jag ska snart gå och lägga mig. Vi har ju skaffat en kamera, inte jättestor, men jag följer med. Och vi försöker få den att funka, så jag och pappa har jobbat lite med den och sådär. Men jag kommer få en dator till skolan sen och då tänker vi att vi kanske kan prova och redigera på den sen.
ni kommer få lite bättre vloggar förhoppningsvis. Men jag vet inte egentligen hur bra den här kameran är att filma och hur bra kvalitet det blir. Men vi kommer ju skaffa bättre kameror senare så här faktiskt. Men så här syns det både just nu. Jag har en skrivblock. Hyllor. Händer och så här. Och sen även dataskärm och dator. Det känns ju väldigt bra. Men jag tänkte säga godnatt nu. Och tack för att ni har kollat på hela den här vloggen till slutet. Det har egentligen inte hänt så mycket idag. Så jag vet inte vad ni har tyckt om den här vloggen. Men jag hoppas att ni har tyckt att den har varit bra. Och jag måste visa att mitt rum blir så mysigt. När det är släckt. Nu är min lampa på det här. Ser ni hur den där lampan ser ut? Eller den har jag förstått. Mysigt! Jag tänkte också slänga in lite bilder för att Hanneman till hans mamma var uppe, eller var, tog jättefina bilder på mig och Tilda idag. Det var så fina. Fina bilder alltså. Ja, så jag kommer slänga in några här. Men nu tänkte jag säga godnatt och hej då, så like gärna, prenumerera och kommentera, så ses vi i nästa video.